Hei, hei tid, så det atter her vi en nødgjum parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som tek seg av opptøke og redigering, og Ronny Pedersson, som tek seg av å få lov så godt som mulig, og så det Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, ja, det for det som jeg har fyllt vi, så det nok kjent hva det ligger ut i. Det ligger så ut i at vi tar som det som ligger overst av Gjersta. Og tog jeg spyrir Paul atter, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, det så vidt fevnat, sinnaliga Kristus her. Så det som smavis at for at ta som, men jeg sjalvor altså, jeg undrest iver hvordan vel vi være vervått, ta vi dvalja og i frien og god vågdrokken, vi sinnaliga Kristus her. Han sier så skal fri og godt som støyr opp med alt vid, vervått og gjørstor og hoksane tikkara, og i Kristi Jesus. Ja. Det som jeg har vi hoksa om og òsne, dvalt vi. Ja, det er omedelig godt. Han sier i Kolossebraunen at fri og Kristus raie og gjørstor tikkara. Ja, akkurat. Og det vet man at han tilstanden så man alltså rörlig faktiskt. Ja, så som är väl isolerad från ödlon som ger ofri alltså. Ja. Mitt och ofri någon alltså. Akkurat, ja. Ja, var det just och hoxarna tyckare och i Kristi Jesus. Ja. Så att det talar om att vi är oj honom. Och det är oj Kristus innebär så nek underfullt och gott som vi då vet att sötcha han levde ju som och kunde lycka göra. Ja. Det var inte smavis som han kunde avrika vi tog fri han levde ju i för människorna. Och det är vi sötcha evangeliet. Så att säga omkant tidsna fouten som vi säger. Akkurat, ja. Men ta i hand av tidsna fouten, så var det var Guds vilje. Jag svarade han. Akkurat, ja. Ta i salen sig fullfart sint offre. Så skulle jag söka ett väldigt avkom. Och oliva alltså. Vi ser en avkom som vita. Och det är nog så kjallsamt vi har sån här att jag alltid har skonter och i toggen och jag don allt på ett lov. Det vill väl ägna att stjåla fram här akkurat att här. Jag vill hos man i värvåktor så kunde man vara värvåktor mer i hans sinnalej. Men kaféer tar ju om allt kunde vi säga. Jag vet inte om man kan säga att det var tammata, men jag har många missunder att ha sinnalej. Ja. Nej, det kan vi inte alltid säga att vi har, alltså människor vi öjliga imisk till sinnalej. Ja. Och öjliga stora parster av det vi fött. Och en annan parster är så ganska gott så vid blivit vant. Att ha vant och själva. Så det men Jesus han konstant där. Ja. Det tog ju att han säger samma sinnala av i Kristi och vara utikon som är i Kristi Jesus, ja. Och när man huxar om han så ställas man på en vägen alltså. Och först och möjliga skåa han så blev det så fri alldeles en ju inte här. Det ska alltså säga vi han. Ja, akkurat. Ja. Och ett uttryck säger att han tiger i kärlekasöjden alltså. Och att doa tia och i kärlekan ta det ständer av alltså tar man väl ganska första år till att lepa fram av och i åren att versa det är ett ontor alltså jag gör och kanske kan mer hävda väl så läst tror jag att det jag har haft ett sinnande att registri som era center Moira ekvislet alltså reagerar knappt och större sinnesvänner att jag kan ställa det så vitt och
Och till men kan vara ju en reppe att det för längt. Men det får alltså. Men så åt man det här som ofta är sån där bruk för det där man det så inte som är att be om fyrtjäven kan ett lat att hjärta till i för tøy som kanske då klackar av där va. Det är så akkurat det här och det är kanske imuskus vi då att jag har inte själv i har då så öliga väl till äntligen att komma fram att men det som är alltid här verkligen tydning det är att man hickar på han. Ja. Det är det som Hebreerbrevet säger och nästan ja. Och när är det vi har särskilt bruk för hitcha på han. Ja. Det är ojokra egna väglägga. Ja. Ettla, man kan kanske säga ojokra egna styrke. Som i verkligheten är okra väglägga. Så ta vi reagerar. Jag känner öliga väl att det minst att det är öliga alltså kvickare reagera och så. Ja. Han redan ringt att tälja. Du släcker tälja då. Som man säger ska tälja på tutcha. men tar vi då själva bruk för att hitta på han. Och sjåvande är det ordla nej och så tar vi äst vi utfyra för till folk att romater. Men inte det här på en vägen. Det är mera som det är ju så ojan som vi är mittelmänniskor. Och vi är människor. Ja. Det må du ikke glömma. Nej, det må du ikke glömma. Nej. Och tror att jag kanske sälja ung folk eller folk som är mycket trunna. De blir ofta så öjla tisna av bålet ta och de så känna sådana naturliga reaktioner. Ja. Men det är inte hållet. Inte det naturliga människor som är frälst. Det är gav att man löper fram med av ett skonta sig för en ägg. Och är avväljör till att vara lojena. Att den reaktionen som kommer och en löt attarna, hon kommer alltid, ja. Och då ser det och i Tomobavon som Jesus tassar om, som pappen blir färdig ut att arbeta och just det gärna eller vad det är. Och han äldre att han färre säger ja och förrist. Så här är bara det att han säger ja och så lät han som luft. Men den 17, han säger nej och enkla och för. Alltså det köttar säga nej, enkla och färra. Men processen, jag säger att det är kött. Men processen är ofta lång. Ja. Tog att det ska sattnas att du säger nej och överst av tog att du säger nej. Det viskar till det att de är emot om det själva. Men Jesus brukte det här och säger kvar var gör det nu viljan så pappan. Och det är det som är tutninga. Ja, och ett som vi kan bli löst fast ut i första reaktionerna. Ja. Och halta lukka som om att nu har vi spilt det. Ja. Men jag vill också om det som normen kallar för fjällvettsregel nummer 1. Alltså det snurrar sig om alltså ha bruka vit och skil i fjällarna att du gånger. Ja. Och den regeln säger av norskon det är ingen skam att snu. Alltså det är inte skam att vända via. Här du gynner det fastan och i fjällarna så nytt är inte vi. Det är bara en vävre och det är för samma vi äter. Ja, passar det. Ja. Och det kunde vi öle ofta bruka i alla människans liv och eisne. Ja. Ordentligt. Ja. Ja. Vi blir ofta så passettlig och hålla fast vid okkara. Ja. Och stein fyra att vi tar så hooks unta och sucha att det är nog rätt som hinet häsen säger. Ja. Jag vill så le jag kunde toja. Men det får ofta som skam att göra det. Men det är inte skam. Nej, självan inte. Nej. Men här snackar vi kanske nog snack om att det här vi det mänskliga. Men då det kommer till att här som tog tossar om
om fri Kristus här. Ja. Ta till en helt annan dimension. Ja. Som kommer också till hjälpa alltså som är några frälsa i verkligheten. Det är att vi hade en mamma som ofta hej troblagare av gallstein, ja. Och hon kunde vara rättliga ring och det var också svarsta väl inne. Det en gav sig mest och så kom lacknen och gav morfina och så stillna i stålen, men det var väldigt läntigt och man märkte att se att det här tog på pappa. Jag tar arbete alltid som mamma är arbete och det var inte alltid så lätt för honom. No? Och så minns jag kvalitet att det är alla människor bestämt och mamma var ringa och gallsteinen. Och pappa han började med som inte affär ut men helt vara inne i kvalitet. Och jag minns att det här reaktionen kom och jag säger nej. Och efter nej. Och så tog jag dit av mig för jag klarade det. Alltså, det ska ha en väldig kraft till. Och jag tänker omtrast i dessa krafterna. Att de ska få det till att göra det. Du vet vad det är rätt. Ja? Akkurat, ja. Och så minns jag att leip ut av trapporna och smäcka i hornatter och så brottna i roten med söjna av horene. Och skramta i nyer. Medan jag gick om en känns upp. Och så visste jag att här var inte annat gärd åt när vänta. Och jag får att de hjärne. Och jag såg mig själv en firma här som är högt uppe av horena, utorna. Och hela roten alla knusar. Och så hickar pappa ut. Han bara glappar horena. Han tar för lika rävliga nio som det alltid får. Och bara hickar. Och han sin avlutna son. Och det var en sån kraft ut i att jag drog mig in i en sån faun. Det kastade mig i faunen och gräta. Och han säger bara att det var gott, säger han. Jag ska fära Arne hatte kvalt och så gör vi det morgon. Ja. För han nu känner ut. Inte ett år. Men och i hesen tillstånden var han akkurat som han åtte av. Ja. Bäg och ären och att han var. Ja. Och det är väldigt balsam och i tog sinnalän alltså som han finns där från honom till sinnalän. Ja. Det var inte att han är sin uppväxt och metalliga disciplinerad. Det var inte från en här gamla kone vid sig och till en 2 år sedan hon var grävar och det var next session. Och pappi han var född i 11 och så i 1960 är han var 13 år, ja. 15 år. 15 år, ja. 15 år, 60, ja. Og jeg vet ikke han nok så nekk hvis av konene har noen for Etelsheim, og så er det Etelsheim. Og en av forteller om filmen at han som kom av vitsa hjemme til Tøymon, det var pappa, 15 år. Og særlig var han gav vid den yngste bortsen, som var yngre enn han. Og han ble vinner av huset om, altså. Han giftstånget i atter, og helt fram, og bøttene vokste til. Men vinskaperen, sier han, mittlen teg og han kom til ikke røre seg. Nei. Og her skjøtte firmaer etter her som øylagta, der man selv var ganske hever, manglar en pappa, altså i løyven, som pappa som gjør det, ja, som var tjånene. Men han är en gåa mamma. Så skapar god till jöknon till att han tillstånden. Och sinnaliga som är äckliga tockaligt. Ja. Och det var det alltid en tjockon alltså. Och under ödlen som pappa var så lejs alltså. Och det gör det alltså rev i hemmen och det att mamma löjt ordentligt åren och så kom allt med rättarna med här och han är akkurat sina läs av pappa.
så att om jag och mamma kunde så toppa sig inte vid först så hände det omgått vi mellan tar på här mellan mig och pappa. Vi bäg var eller lojk och sinna det. Men det är ju så till avskan att mamma har ett otroligt hjärta där för mig. Och det som Ottmar slapp tror jag ringren är värran knappt. Det kunde jag inte. Jag skulle alltid minnas sig vad jag skulle vara. Och i löven. Och det sa hon klart för sig. Det sa hon klart för sig vad jag skulle vara i löven. Först när jag också om hon finns en uppenbering. Men det tycker vi inte. Men hon bara sa det här. Ja, pappa och Ottmar kunde hon bara läta. Tar sivust alltså. Och götlarna. Men vi tatt den här som vi måste lajas det nog i. Samman alltså. Nej. Men tar du säger att hon huxar inte det som du skulle vara. Huxar du att hon huxar om tunna tjänaste? Ja, hon också säger bara om mina tjänaste. Det var han som jag kan möta. Det var han som de vi alla spelar vi mina jämmaltrar. Och här var en i undertjocken som då i helt unkor. Och vi tar ett kvalt enktarna. Och den söjlalöjna vid mackorna. Och så rart jag man får sett. Och tar vi till av nian. Och jag gänga gjorde tofta av att ta röpa mamma. Jag hade glömt vad kvalt är det kvalt. Så visste jag mycket kvalt. Så ser vi hända ner. Jakob Lott. Att gärna om vi bojar en timme. Det nu är möte i Sälnorna. Och när säger han, det är inte. Och så han för det möte. Jag tror folk. Peter Skale. Och Gunnhild, hon Godsen, hon var att hon som jag lärde tja, för att jag var 15 år. Godsen fallt sin ja, siste Jens Godsen. Ja. Och hon var så syster så inne i maj och till äldste systern, ja. Och hon var just just tonen. Och jag tänkte att jag kom in då. Det blev bara vi tror, ja. Ja, kvart var det kvalt, alltså. Och det var bön. Och så röste Petter sig upp och säger några år. Och det är först för sist för jag har spittat till. Det upplevde jag i min liv. Att han kunde inte vara så äckliga. Hon har något haft akkurat badnalam som baden av armen var. Han har armen var inte visken. Så han var alltid uppe mot brinken i henne. Såles, i alla fall. Ett honom Jack såles. Och ja, ta mötet, ta mynta med. Till han samma vägen. Ja. Att här var Kristi sinnale. Och det är inte förgångsne. Och det är inte skapningen. Hans sinnale. Det är som är det. Det är det som är det, ja. Och det är väljer vi uppvuxer foster, det ständer att till barn säger han akta föräldrar tyckare och gör sånt där säga till kom till Efesierbrev 6 och första vers. Tog det vers ju så alla tyckare. Det heter Hebreerbrev i Östen 13 och det han säger 13 säger han att akta vilare tyckare och gör det som där säga till kom. Tog tar värsta i versalen tyckare som tar skulle göra rockskap. Så där inte skulle göra det soffande med vi glädje, den här rockskap. Och här i Efesierbrev 6 här säger han att tid föräldrar att Gusti säger han då först visst du hickar efter det. Och i Efesos säger du? Bara läser det första versen här. Och i 6 är det. Ja, 8. Ja. Titt på den akte föräldrar tycker i herran hon tog till rätt. Är feirtøyne og overtøyne, hette er jo første bøye vi lyfte. Fire at, og til så lyfte. Ja. Fire at her kan gengast vel, og du kan liva landje i landet. Akkurat det. Ja. Så, ja. Og her minnes det at
Jeg fengt et her fra det var nok en som taler i, at God sier ikke vi foreldrene heter. Han sier dette ved bøtten. Ja. At de skulle akta foreldre. Mhm. Ta vi øyla negg som ta I hatta jeg opp for meg, at det Herren som taler. Og ikke mamma eller papp. Og tog jeg at og ta jeg så lærte jeg at kjenne dette sinneleg. Tog jeg her så jeg med avhåverst og suttja til dømes og I Filippebrevn og hvordan han I det første kapitlet om talar om hjärstaliga Kristusar som vet øya og I okkon at landjast etter hver nøren vi. Snart? Ja. Og I øren kapitlet talar han om samma sinna lever I tikkon som er Kristi Jesus. Sant? Ja. Og det sinna lever som vi skulle nøyta I for hver nøren. Akkurat, ja. Ja. Alltså vi tar sig det ena, jag vet inte nästan alltid vi tar sig om att här vi andra sal och lika med inte där. Och vi har så allt till felaks som har sett saker allt av Jesus att han vi hela andan bor I och anta. Så det sinnalei I okkom allom. Och han säger kväll. Ja, det är ju. Men tar han så säger det här att han vi och ha samma sinnalei som samma sinnalei vi uttrycker som är I Kristi Jesus ja. Ta det faktiskt det att det släpper fram ett. Ja. Så vi ber på en skatt. Det tar inte eisen fram är det så. Vi ber på en skatt och han önskar att han ska komma ut. Ja. Då säger han sådan till mat. Ja. Här var det hela antan han dyra skatt. Ja. Som var där det. Ja. Så, akkurat, ja. Så det är en dyr skatt. Det är en dyr skatt och eisen här så att när går in fyra. Och eisen som vi nämnde här och I sån här Filippebrevn alltså så underfullt det är att första kapitel nämner att vi har hjärtala kryssar till lunch efter för dörren vi. Och för en öron alltså. Vi också där att här Kai brukte något att uttrycka investera. Att god investera I sin kärlek I hjärtstockare. Och så sinnale. För jag lunchas ett går ner om vi. Ja. Bara tanken att det är. Jo. Kan det illa. Ja. Och andra kapitel nämner att vi har samma sinnale som Kristus, Jesus. Till att råkna kvart anna hackre vi. Akkurat. Ja. Alltså bara kapitlen alltså. Och så är det tås om det här. Att han viskar in I okra liv. Och det kjølsamme det du leser brøvene. Att du lägger märke till att god råknar vi att affära viska. Det gånger upp för det här. Att det skriver I en sløykom støydle. At han råknar ikke vi at du er en avvenning. Passiv. Etla, lett som lofta. Det är så akkurat det här. Vi tar nog eisen för inne att vi för visst det här hela geringen ja. Det här processen som är igång alla tøyna. Och det är en process som kanske inte alltid är behaglig. Det må säga, men sägas vid undan processen ja. Akkurat. Så standar det sted som människor och faktiskt är som Guds människor. Ja. Men leta vi hetta her livet som I forveien bor I okkom vi trunna. Leta vi ta släppa ut och ta gerandes liv, ta dagla livet till okkom och ta iverordna I livet till okkom. Vi har ju ofta planer för okkom så att man är yngre, ja. Men vi har ju just planer. Bara till att vi sitter här planer till fler folk än bara okkombavarna. Jo. Men att vi lät okkom leja av honom som bor I okkom. Det är och här är kärleken band fullkomlig alltså. Ja. Det är det fullkomna, det kärleken. Hans kärlek och för en enkel okkom släpper knyt okkom samman.
Och det är tredalest. Ja, det är tredalest. Ja. Det är helt säkert att ta vara så eller next större stitch i. Ja. Ta vi det knut samman då. Och vi alltså efter Guds väg kunde vi bara knut samman kärleka. Det vill säga att det är inte galtande till att man bara hållsliga eller människliga hävnagra avtaler. Hvis det ikke er i Guds kærleika, og i samfella heila andans, ein lusta så er sånn, det var Floyd McLong, en av leieren i Utah Mission, han skriver en bok om Guds fær i hjärsta, og han platt å sitere pappa som sier at du kan godt teka tvær frensar, binda der saman til helan, og slanja der om a snurra til han, så heter du en union, men dronga fellesskap. så det er så akkurat det, men ta i vid vi har knytt sammen i kærlega. At det er så vid mest her, okra midtlene. Så er altså, kapasiteten tjak for en enkelt av oss, Guds kapasiteter ui for en enkelt av oss, han vil rann sterskare, og utsritsen. Det kommer rann meira bort ur på tannmatene, og til det som han er så opptidsen av, eisen her i Jesus brev 4. Ja. Han har knytt sammen. Ja. Men jeg minnes det er til stridsvea for meg at var det ikke hjertemål? Jo. Det var jo. Då började jag hjertemål. Jeg kunde være stater upp i hals, att leva för en tur. Att det kunde vara kvar som helst. Inte det kort in i havnen att jag för. Ja, men så kan du bara komma in ner. Och det är så också med ja, 20 år, ja, också allt. Jag hade för 16 år för att vara nøyaktig, ja. Ja, vi det här 16 år. Nej, vi till 16 år siden, det var 15 år allt, ja. Och bara allt de människorna som är nu känner antallet. Alltså det är en örgren av folk, alltså. Helt otroligt nek. Men känn dig inte. Men en känner dig och du nu inte skapningen, du känner tarra hjärtalet. Ja. Och jag må bara säga att jag som har 3 kapitel säger här i Filipperbrevet att 3 kapitel nämner att detta sinnade för och kunna glömma till attan för er och rätt och efter som framman för er till segerslönerna som går till att kalla och till Kristus, ja. Att kvart investering är i tajmon människan som jag inte känner efter halten någon, men jag känner dig i andan. Akkurat, ja. Ante Guds verkar vi anta okkara att vi är och bad Guds. Bara att jag uttrycker här, ja. Och så det värsta som för fram, och särskilt nu i sörsten är att strömma in vi människan som har skrivit om hur det är uppbyggt. Alltså, och är omtrist, alltså till Jesus säger till att det har utvalt med han. När jag har utvalt tecken och jag har sett det till att vi skulle vara ute och bli avväxt. Och han avväxter som kommer av hela människan och människans löjve. Alltså jag sitter pura undrande och bara läser det som det skriver. Ja, jag har läsa här två vers, ett Efesosbrev, ett Kolosserbrev som tas om att det knyta. Och han säger här i Efesos 4:16, tog ut från honom vill att lika med samman bonte och samman knytt, vi kvarjon band i handjäver, och sålas växer till växer som likam till uppbygging och i kärleika. Allt etter tar virskan og i tilmålt kvarjon parste for seg, at det var Efesos 4:16. Og så sier han her i Efesos, i Kolosserbrevet 2:2. Og her sier han, jeg kan tenke det første verset vi jeg vil at de skal vite hvordan jeg strøy i hav for tikkene, og for teila og kea, og for alt som ikke har sett andre mot i holdt noen, for at gjørst og tarra skulle være trøsta, så de være knytt saman og i kærleika, og nå fram til atlan rykdom hinnar fotlo vidsvisso til kunnskap om landamal Guds, som Kristus. Og
så kanske särskilt här i Jesus brev och färran tåsar om hur det här likan fungerar vi att vara knutt samman. Och tog jag hävda alltså det är inte löje av fungerar här herra mest och akkurat här att skilja gospel sunt då. Ja, jag menar jotta att det är som du säger. Och lycka täcka och i 3 kapitel i Jesus brev. Jag har sett sig klara. Jag har klara att fyllt Paulus i andan och i 3 kapitel. Ta han med landa säger att det är. Det är det för han säger. Tog till bara knö munnen för färgen. Det var 14. Fra honom hever allt som färger öjtor i himliga gör namnsöjt. Så kommer det är som strömmar till mig nu det. Det är väldigt en avvuxen av människan. Som vi inte känner oss personliga. Men som vi känner i andan. At han etter rydgjødømme dårdar skjønner skal gjøre tikkene at hit vi anta hans styrkjas, vi kraft og innvarses menneska tikkere. At Kristus vi trunne skal byggva og gjørston tikkere, og jeg leser han sier at det er byggva han bor, men han får seg heima. Ja. Det er det mest. Han får seg heima og gjørston, at her ta i hetter en vereløyde som jeg nå leser. Så at det rådfest og grundfest og i kærløyka kunne vi øtlån hinnom høylevå være ment av fæta hvor brøtten, langten, døpten og hatten og kjenne kærløyka Kristus som styr opp med atlan kunnskap for at det kunne være fyllt vi atlare fyllning gods. Det hade det. Jeg har omkant til kunne gripe at det. Jeg hadde vært så fjerst fra meg så jeg har kjent deg som er mye ekne. Jeg har kjent samkomna. Og så synder jo tomt her. Men møveløkene som kom og tatt opp jeg få meg inn i lintene. Og så gjerne tar vi komme her. Og ikke minst, nå tog jeg så gjerne, jeg begynner vi Facebook. Altså, det er helt utroligt. Så nå får jeg begge fra Tøymon som har lustet lintene. Og som hittar etter okkon og lusta etter der fra havn av. At det er veldig flokker av syskjon om alt land. Akkurat. Ja. Og i utland. Ja. Det är akkurat det. Alltså vi släpper inte undan här att vi är bort upp i balkar. Ja. Men det är i sig själv inte hinder. Ja. Hvis kvar enkelt av okkon, då är suttja hettar som du akkurat lyser. Ja, hette det att dreier seg om. Det dreier seg. Ja. Du vet skulle ikke blanda oss på i. Nei. Hva det andre så han prioriterar mest. Nei. Det är men vi är förplikta till jag så alltså men Paulus säger att han ständer i skuld då. Vi ständer i skuld till att älska kvar annan. Tror att vi är alltså och är vi inte där så kan det faktiskt lycka mycket. Vi är vunnen av kärlekanon. Tror ultimativa kärlekanon alltså Guds kärlek kommer till sköntar vi Jesus Kristus som han hever just för okkorna. Alltså är vi inte vunnen av tog kärlekanon så kan det ge det samma. Så blir det bara här som nämnde Johan och frälsarna att vi byta så klorast alltså och det blir en fällskap, en fruktbar fällskap bort ut ja. Jag var inte akkurat och snackade när jag har så igen en kvarna Ola Christian Danielsen för grävar. Och så ringer han till mig och lever en norrlöst. När han vet i älven och jag först snackar vi han och han säger till att prästen som är i Klaxvik, han bor ju omkant till fast i Klaxvik. Han bor i havn och kom så till Klaxvik var präster och han vill nu till jävlar, säger han. Höjra till fyra till att du röktar hansara saknar på att vi har visat dig. Av sjukhusen och ärastan.
Han vill höra till fyra till. Alltså hejra. Höra med Ja. att jag mer är och fyra till. Ja. Till han säger bara på ett fram. Han klarar det inte. Han ävnar det inte. Men han hästar såna gott fra tajmon som det finns från Herren och jag med. Mm. Och jag blev purast alltså. Här begynte det att öppna sig. Åttanifrån. Ja. Alltså innanifrån självant. Första. Och så åttanifrån reaktionerna som var. Bäget han som hörde sådana sakna blöd. Sätta vid och i det som är av gode. Och tryckterna och allt det här. Och jag måste säga att han löt han in i tjocken. Samman vi och lever. Han skulle ju också vara till stigar. Det skulle göras allmänt. Ja, jag minns det väl, ja. Ja, det var helt otroligt. Tala en till mig om enda mannen. Och jag blev så gav i enda mannen. Men han tar ju nog så onkur. Ja, inte så öllande kvar att man. Ja, inte så öllande. Kände han helt väl. Han var min bästa, en av mina bästa spelkamrater. Det var smadrens. Vi var grannar. Och. Helt otroligt. Så han... Ja. Ta jag upp det han sa sinnalä. Nu kommer jag åter till. Sinnalä, ja. Och att han var purasta röjnor för pastortjänst. Och det dreier sig om Guds verk och i människor. Och inte något annat. Alltså att det är så stärkt. Och det är nog också att det ser som är komna att känna och i andanorna. Och som sang säger, och i andan och lär mig att till alla, om till, så att det kvarser upp älta, och ger man kan salerna säla, som ligger i syndenes ält, och så är det bröd nyer och hjärsta och sinne, allt och i mig, av mig själv och ner, ta bådskaper bestes här inne, som öron och hjärsta för, ta vars stod här. Han bådskapen kommer fra det. Han kommer fra dolta människa hjärstans som är av gode. Vi är en spärk för att ställa anta. Jag var ute i öjet då. Det är spärk för att ställa anta. Ja. Och jag ser så vi han hur just det här. Så jag vill det här. Jag faktiskt skulle veta det. Jag vill vi känna det. Det var en chans. Ja, jag minns det väl. Han var framme och i Norrlös någon och det är allt av Facebook och så där. Men Paul, jag tänker nu med att du tar om att det här är taverliga sanna godle som bor i oss och hatt det som god hyggrätt. Han är rätt. Han hyggrätt här såna. Och hatt det inte vi för era karmar som så att vi har vi att göra. Det hatt det här ta är då kommen till ta verkliga alltså plus som de blade vision ja ta människosliga ta som god som Kai platsar sig investera i ja han investerar så ett gott i och för jag så att det åter så att det skuina och i såna bottnarna och det blir så elemoner och akkurat här som nämnde från John Floyd McClung vi är det bara en union. Alltså alla äldre sanna fällskaper, andras fällskaper, kärlekens fällskaper. Ja. Alltså skulle vi skammas vid här. Jag vet det inte och han är allt. Nej. Det är snacka skammas vi. Tog han säger Kolossbrevet att där Kristus lojvakar uppenbaras. Skulle vi uppenbaras vi en utord alltså han rockar loj. Tog anten är pantren och på att det som han har bäst och jakon alltså och fatt och jakon och jag också är om något annat som Peter säger alltså för kanske det gott det som vi tar nämnda för att Petrus kapitel 8 ja det kommer här ja och i vers 8 och i förra Petrus 8 det vet jag ju att det var inte vi tog som för kanske det silver jävla gottle tid var leiskjæpt fra dara aboretikkara, som arva var fra fedrene. Nei, det var vi dyra blåve Kristusar, som var lytta leison og røyn og lampe.
hans är som kände var framan ontan. Åren heimren var grundavur, men var åpenbæravur vi enda tøyana, fyrir tikkaras skuld som vi honom tryggva gold og i røstjan opprinn og deg og gav honom dård, så at trygg tikkara øysne vevn til gold. Så kom tankarna av meg, nå det tog først inna. Ja, ja. Han nevner godt litt langer oppe her i samme kapitlet. Ja. Han sier her, lov over god og feir i 3 verset, og feir Herre akkurat Jesus Krist, som etter større miskunnsyn hever endefødt akkurat til livande vogn. Vi oppreist Jesus Krist fra en deg til overgangelian, dolkajan og avfallande som tikkert gønter i himmelen, tikkert som vi kraftgods varveit vid trygg til frelse som reier og åpenbæra systetöj. Og i henne gledas tid til som nu stått at tøy, så skal vi ha sorg og i alskjens røynton, og så sier han, for at røynta trygg tikkara, som mengan dyrabærare, enn hit for ganslega godla. Kan finna. Det har vært hår røynt vi elte. Kan finnas litt rås, stort og heier, og i åpenbæring Jesus Kristus. Altså Peter suttjan fyrir mer, det har anden kom, og alt at det har åpnet fyrir honom, som han har sakna, allt lov i årena, så att säga. Ända och ta Jesus säger. Så min son Johannes älskade mig. Och han struttes till vojt och till vårst. Men ta inte var kommen. Skulle vi skammas vid antan? Nej. Det är gott han skammas vid okkom. Det kan han inte. Och till bjärkingen. Så han kan inte skammas. Og det så avmetelig at døyra bart. Det så hikker av syndemøyre at døy. Som du nevnte i 4. kapittel. Ja. Hva det ikke veldig å gløyma det som at han vil. Og ratta seg etter tøy som framan for er. Og stevna mot det med malen og til sieslønna som god av hattene og kallokken til Kristus. Altså, det han spærer ikke åren. Men årene som vi leser då du føler hvordan det varmer det opp, altså. Og i hese nøyven som fra goten. Og så heter det som 4. kapittel nevner, at egenløyken og sinnelige krisser ikke store. Men i øtlån omstånd her av folken, dette fri godt som står opp med alt vid, vervøyt av gjørstånd hoksane rokkare i Kristi Jesus. Ötlon hesen vi atla i, at og tøy, at liv og i, altså, tøy til avgaven av deia, opprørsten og himmel for Kristus her. Det så avmetalige fraløkt, men vi der heim i likamnon, at njauta avgaven av nærvere Kristus her, og i andan. Ja. Og i andan. Talsmann. Og jeg er så ikke annerledes. Nei, det altså Peter Stærfestet så har vi sitter her og Johannes 6, at kvanslag vi færre til, to hever årens evige løs, og han hit evige løsens åre, Jesus Kristus. Og vi snakker om disse virene, ja, men og vi kunne av menneskens planer til oss som hørvirre og bleidvirre, men det som God gav, det ikke, og det som God eisne, det ikke som så ent som det. Nei, ja. Det det eneste, og det uttrykket ligger eisne i menneskene, og i skaperversen, altså. Man begynner etter hånden i at landsast etter så løt noen vi sitter her, og det for meg viser det så bare blir bedre og bedre. Og omkant så godt som det jeg sitter her. Nei, jeg har virkelig sett prøys på så løtene. Det var helt utrolig, hva det godt. Ja, det så gjør man. Det akkurat som at nå ber ikke til å bære sjontan. Nå sitter du frammanfyr alle timer som vil hitja og lorsta. Og nå ber ikke til å bære sjontan, Herre, hva sier du? Akkurat. Ja. Og dette er det han sier. Ja.
Det. Så, ja, vi sitter øyelig bærer her, kan man säga. Og jeg må si akkurat som at jeg ofta hukser om det jeg satt i lintene. Ja. At jeg var glad for at det ikke var sjånvarsp. Man følte seg mer, altså, jeg mer bærer. Ja. Men samtidig så det eisende, det djevande på en annan måte. Og ja, altså, jeg må si så løtene her var vi og virkelig var sikne her. Ja, det bara ut av mån som fratt i att och från sist. Alltså det är helt otroligt. Alltså det tänkte på att det är sista vers jag ska läsa. Och i Filipperbrevet 4:9. Och sånt att talar. Det som tid ösne var last och tidje vi och harst och särcha mer. Ger det här. Så skal god friarens være vitik. Dette sier Paulus her. Og han mener ikke vi til som han var i åren. Han mener vi til som han fikk. Ja. Til han møtte Jesus av en til Damaskus. Og han måtte sige, hvor du, Herre? Og han måtte høre han sige, det Jesus, han som du søker Hvordan skulle han fæta hatta? Ja, han har jo sånn omsorg av fire okkona. Ja, øyelig omsorg. At han får eisen her og i 3 kapitlet. Ja. Han får avværa i måter teimo som som han vær. Ja, Ja. akkurat. Og det en øyelig omsorg. Ja, det en veldig omsorg. Ja. Ja. Så det i øren kapitlet det. Han sier nå ja, Filipperbrevet. Nej, jag ska in i 3 kapitlet. Och så gärna bra om ni gläst och i herran. Jag skriver samma att tycka trötta inte med och till tickon tritjande. Och så brukar han jävla stark år om som han var åren. Alltså och han fer helt här till att han säger att det var skatten. Och på en måte skatt nog så milt uttryck. Sjalt om det så ring som det ofta vi tar som skatten till botten och nyföringarna. Men han brukar faktiskt näck starkare år än det. Som är nästan historia alltså jag tror inte säga det faktiskt att det är så starkt. Ja. Och tas man så lägg mest till eisne i omsättning och nu har vi sen upptiden vi att gänga jagten det är inte några omsättare slett inte men man släpper såcha öla näck forskjellet då. Och det är att vi tåra inte orda sätta till rätt i åren som Paulus brukar. Så han är så outgjorter alltså att ta gamla och i månta nutja. Han vill inte ha vi ta gamla gör. Och då säger han rockn till som skattna. Och jag sannligen rockn allt för det tap mot det som så många mer värst. Ja. Att känna Kristus Jesus Herre min. För kvar skuld jag miste allt. Och i rockn till för skatten. För att jag kan vinna Kristus och vara funnen i honom. Inte vid rättvis som min henne som är loven er. Men vi rättvisne som vi trygg av Kristus. Så i botten och grund det det enaste som täller. Alltså rättvisne som är grund av trygg, säger han just. Ja. Det är grunden är trygg. Ja. Och rättvisne till Kristus. Ja. Ja. Det så att det då ja kanske lite lydelsen att han säger så ska komma känna han och kraft upprestnar hansara og samfella løyinga hansara, vi til at jeg vil gjøre hon løyker og i deg hansara. Og så sier han vi tar kunde nått til oppreisna fra henne og deg. Og da mener han her i løyven at dette som vi da tås om, at dette sinnaleie, og i her prosessen som vi kallar heilagjering, kan bli så fullkommen at vi som oppreist verlig. Og til råkner han så, han sier bror, jeg halte ikke om meg sjølvan at jeg har vunnet det. Men jeg gjør det. Og til det som er øyla sånn tydning. Jeg glemmer det som at han fyrer.
Jeg har alltid lest det her, Johan. Det är så otroligt en tydning till liv också. Ja. Och så rätta sig efter tusen framför. Ja. Har du några lägga chat på? Nej, jag vill bara tacka för det. Låten här och tacka för det. Tyckon som ger uttryck och som åttarna ser näka. Känna samlöv i Herren gott och signa. Och bättre som tøyen fer. Och det har alltid vid att serva. Jag skulle ändå. Tog till det här min. Ja. Han vill att det ska vara. Det bästa vid det jag gör. Tog det är det bästa. Ja. Ja. Kan du ända via bena bönsav, Jakob? Jag har tack för det, Salöten. Tack för denna nöj mot Jakob. Tack för att du tål, Herre. Og tøyna trøst. Og så vel då du ikke lukk okken, Herre. Jeg enda så vel, som Åre sier, at vi har vært lukka i at her kunne lukka andre. Vi tøy som vi selv vil trøste i vi at her. Så la oss hoksar til om andre, tjøk nok. Skulle vi så ikke gjørs til, som tøyt hjertemal. Å, Herre, takk for det. Og prøysa vi til navn i alle ræver. Og signe seg kjære og alt. Som vi som verste. Og Jesu navn i amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet enda. Og vi får takka for okkon. Anja Hansen som tek seg av opptøket og redigering. Og Ronny Pettersson som tek seg av tøy som hever ljøy å gjøre. Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg legge at parstar av Gjerstamal som har vært å søke av YouTube. Du leiter bare av Iktus Sjønvarsps og Gjerstamal, så finner du tar parstar som har vært. Hesen parsten kommer eisen av YouTube, og han kommer eisen av senter av Kristelig Kringvarp. Så en annen fer, tusen takk for hesfer.